för den lektionen. Ja, men eftersom vi inte har kommit på någonting. Jag har en idé! Vi kan vara Marvel! Jag kan vara Thor och du kan vara Flash! Astrid, vad tänkte du nu? Hur är det här ljudligt? Jag vet att det inte är det, men Theo fick ju göra Star Wars, då kan jag få vara Thor om jag vill! Men det är ju lärare, det får ju göra lite som de vill. Men... men slutar det, vi går vidare till nästa. Vi välkomnar upp H17C. Lite tekniska bekymmer. Thank you.